vi HSS-aporna. Abole. Ta hit! Säg inte så! Wow, man lär. Hur har ni lärt känna varandra? Vi har inte haft något val direkt. Nej. Våra mammor är kusiner, alltså riktiga kusiner. David är lite längre bort i släkten. Vi lärde känna David igen 2018. Ja. Och sen dess så har vi bara varit liksom de tre efterblivna liksom kusinerna. Skatörerna. Fotbollen, vi körde i olika lag. Jag mötte de här två. Så jag joinade deras lag. Sen har jag joinat vårt lag. Efter jag hade klippt han. Vi lärde känna varandra på jobbet. Ja, vi är kollegor. Sen 3 månader tillbaka. Nu ska vi köra pekleken. What? Ja. Ja. Vem skulle äta bajs för 10 000 kronor? 10 lax. 2, 1. Alltså du, du skulle gjort allt för pengar. I would, I would. För... Hur mycket är det då? Hur mycket bajs? Vi kan säga en sked. Oh, lätt! Förlåt, vänta, 10 000 sa du? 10 000 kronor. Patrik, pekar du på dig själv? Wallah, det är ändå sant. Jag tror på att det ändå. Hur mycket, vet du, för mycket? 10 lax. Aha, men då så. Mm. Jag är det, 10 kronor. Det som du sa, du vet, när han sista, hade du gjort det där för de där pengarna? Jag sa alltid, ja, jag hade. Jag är alltid på. Det är pengar. Ja, jag har pengar. Det finns pengar att hämta, jag är där. Gotta get the bag. Men jag vill inte testa att äta bajs. Jag vill inte testa. Alltså jag typ kunde gjort det utan pengar. För att jag efterbliven. Åh, lite bajs. Åh, lite bajs. Det finns en video. Jag var med min andra kusin. Vi kommer hem, jag var skitfull. Och jag skulle sätta mig och spö. Och min kusin, alltså när jag är full och någon säger till mig, gör det här, jag gör det. Alltså jag hoppar från en bro, Och sen hon sa så här, typ tvätta ditt hår med... Med toaletten. Varför skulle du göra det? For the money. Men sen tänker jag 10 000 är inte så mycket heller. Så. Hade du gjort det för 100 000? 100%. Jag vet inte. Det är inte. Det känns bara inte som mig. Men det var bara... Nej. It's done. Nej. It's finished. Nej. Och sen väntar 100 000 på dig. Bajs. Alltså bajs. Human feces. Vem gråter mest? Du är så känslosam. Ja, jag gråter överallt. Jag tror att jag tar mer distans från mina känslor. Och... Du backar från dem. Du lär mig ju lite att vara lite mer känslig, så det är bra. Och du lär mig att vara motsatsen. Ja, så det är vi ger varandra saker. Dosse? Ja, det är typ någon av oss två. Men alltså på studentveckan grät jag ju så. Alltså det var en kväll och jag hade druckit tequila. Och tequila gör ju en väldigt emotionell. Så nej, att... och så vad heter det, hade bara agg byggt upp hela kvällen. Och min kväll var så dålig och jag ville bara åka hem. Jag kunde inte komma hem så att jag började gråta. Sen gick jag ut och då ser jag David ligga på en bil. Helt så här. Alltså helt så där. Och då jag bara, David, vad är det med dig? Och då, alltså jag började gråta ännu mer. Och jag bara, min kusin har dött! Till exempel om vi ska typ ut. Och jag vill inte gå till det stället. Så jag kan gnälla på att jag går till ett annat ställe. Han kan bränna, han kan bränna. Jag kommer gå hem, jag kommer gnällgråta tills att vi går dit jag vill. Jag kommer få som jag vill, så jag kommer att säga, jag vill inte gå hem. What? Vem i gruppen hade du ringt för att hjälpa dig cover up mordet? 3, 2, 1. För att David ibland kan han råka säga saker. Det är inte så att David inte är lojal. Utan det är mest att om man inte är helt klar med han att du får inte säga det här. Då kan det råka ut att han kommer som ett skämt. Ja. Som när Christel dödade honom. Ja, alltså, exakt där. Alltså, det... Allting hade bara gått. Skit! Ja. Jag hade ringt dig och jag precis hade dött nu. Om vi hade gjort det tillsammans, vi hade varit på nyheten 5 minuter efter. Det måste vara jag. Han är alltid på. Han är alltid på. Var det där, du ringer honom. Han är alltid på. Han kommer inte säga nej. Han backar en broder i varenda nöd. Varenda tillfälle. David, hur kommer det se att du är så spontan och på? Det måste vara att jag inte har något liv. Du hade ställt upp. Ja, fast jag du... vet att du... Fast alltså, jag. För du är, alltså, du är galen och det känns som att du är min partner in crime. Alltså du... I would judge you. Would you judge I me? I would judge you. But I feel like you would help me though. Du skulle hjälpa mig. Att...
like hide traces know of the your crime. Limits. I wouldn't know. Ni, skulle du inte? Nej, jag tror inte faktiskt. Wow, man lär. Honestly, nej. Jag skulle göra allt för att gömma att du har gjort någonting. Du skulle? Ja, really? Jag lovar. Du pekar ju på mig, du tror ju på det. Ja, men jag bara sa någonting. På riktigt? På riktigt? Ja. I will not let you go to jail. Vem är troligast att ha en fotfetisch? Alltså, ni pekar på mig nu på att jag går hem. 3, 2, 1. Perdona, det känns som att du är lite crazy sängen kanske. Det är ju du. Nej, alltså. Jo, för du gillar alltid så konstiga saker. Alltså, Krista blir äcklad av sina egna fötter, så det kan inte vara hon. Nej. David gillar varm dricka utan kolsyra. Om han har en kall cola, då öppnar han den och väntar tills kolsyran försvinner och väntar tills den är varm. På jobbet brukar jag värma ner mikron. Exakt. Hur ska inte han kunna ha fotfetisch då? Tyvärr. Alltså jag vet inte. Vem pekar du på mig? Nej, jag vill höra ditt svar först. Nej. Jag vill höra ditt nej, svar. Jo, du får säga. För jag är ganska konstig. Hon är väldigt konstig. Jag är också väldigt öppen med att prova saker, så jag tror att jag ska... Det var pinsamt. Så att ja. Och du känns väl lite mer vanilla. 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 Alltså jag har inte, men utav oss tre, jag tror jag skulle ha det. Fast, vi tjejer med vita tånaglar skadar inte. Det där, grov. Alltså när... Nagellacket är vit. Inte att tån... Alltså att... Färgen på tånaglarna är vita. Färgen som man nagellack på tåna ska vara vit. Av oss tre, jag är mest kinky, men också att det ser bra ut. Skadar inte. Om detta var sista gången vi sågs, vad skulle ni säga till varandra? Nej, vad hemskt. De här två killarna bredvid mig betyder allt. Jag älskar. De är som min dricka, min mat. Det är det jag behöver för att leva. Suckerboy! Shut! Jag hade typ sagt, David, jag hoppas att dina demoner åker ut en dag. Jag hade sagt, det är Amen. Det är det som är så roligt, för att vi är kristna troende. Mm. Och så kommer ju... Demonen själv. Exakt. Vad skulle demonen säga? Brinn. Som att jag ska vi ses där uppe, vi allt tre kommer ses där nere ändå. Nej, alltså David! Säg inte så! Alltså jag skulle säga att vårt vänskap har varit väldigt kort, men att du... Jag har lärt mig väldigt mycket om mig själv och om människor. Alltså så här. Mamma, du har lärt mig att man ska vara sig själv. Alltid vara bekväm i sin egna kropp. Yeah. Yeah. Embrace your inner sunshine. Bad bitch. Sunshine. Suck a boy! Shut!